Boman lägger in på nytt. Och då blir det en duell mellan just de två lirarna som fick ut kortet och tar bollen i stolpen. George Morad. Där har vi bästa chansen i den första halvleken. Morad med nicken igen. Här är det bra läge. Så kommer skottet och så kommer det. Ja, målet kommer! Målet kommer. Örgryte tar ledningen med 1-0 mot 0. Andreas Östling gör 1-0. Ja, lite ren förbaskad vilja och kamp från George Morad. Här i den här situationen. Han vinner den duellen. Han får bollen i stolpen i nästa läge. Ger sig inte. Attashkade hjälper till. Och så är det William Attashkade som får in bollen. Morad skarvar vidare. Och så kommer målet sen från Andreas Östling i den 43-44 matchminuten. Och det är Västeråsarens andra mål den här säsongen. Oj, slarvigt. Här kommer Adam, får bollen. Hammar är det som snubblar. Så kommer målet. Det är 1-1. Efter misstag hos Örgryte så bäddar det för snabbe Basit Adam framåt. Abdul Basit Adam gör 1-1, kvarten in på den andra halvleken. 60:e matchminuten, kvitterar gästerna till 1-1 genom nummer 3. Titta missen här, Sebastian Olsson pratade vi om. Det är han som lägger hem den här bollen och Hammar är inte beredd. Står och sover på ett ben och det går inte i Superettans avslutning under hösten. Och bjuder in Frej i matchen eftersom Örgryte och klart har varit bäst i upptakten på den andra. Andra målet den här säsongen från Abdul Basit Adam. Han gjorde målet också, har jag för mig, där jag 24 omgången mot Värnamo borta 1-1. Och ordnade en poäng i den matchen. Där kommer bollen mot den så offensiva Anklev. Får han med sig bollen också, det gör han. Det är riktigt bra här. Attashkade, här är Sebastian Olsson. Olsson får iväg skottet i mål! 2-1 Örgryte, 10:e målet för säsongen. Han får med sig den här och så får han på ett riktigt bra skott. Studsar upp perfekt för honom, men det är jobbet här. Anklev så får in bollen. Attashkade sliter och så får han med sig den via Träbröst Sebastian Olsson. 2-1 Örgryte. Och då är det knappa 20. Men den dryga kvarten kvar att spela.